i min fot. Vad fan landar det på min fot? En gång till. Så jävla. Du är så jävla dum. Jag filmar. Kolla. 3, 4, 5. Vad gör ni? Gör ni en? Gör ni en? Lend me a hand. Två ben. Nej, men jag tänkte att jag får lägga honom på soffa. Soffa? Det här är hårda saker.